Det här är Exam Reader, pennan som hjälper dig att läsa upp utskriven text. Det gör den med hjälp av en inbyggd talsyntes som kommer på flera olika språk. Du drar enkelt pennan över en textrad som du vill få uppläst och pennan läser automatiskt upp texten via en inbyggd högtalare. Du kan skanna flera textrader om du vill få ett längre stycke uppläst. I Exam Readers inställningar kan du bland annat ställa in hastighet och om du vill ha automatisk uppläsning. Du kan även välja bland Exam Readers 11 olika språk. För att göra uppläsningen så distraktionsfri och snabb som möjligt så finns alla funktioner och språk inbyggda direkt i pennan. Vill du lyssna på texten med hörlurar så kan det göras med hörlursuttaget som sitter på toppen av pennan. Det mesta av det jag förstår av världen har jag inte lärt mig genom att studera data eller läsa vetenskapliga artiklar framför datorn. Exam Reader kan skanna text från båda hållen. Perfekt för både höger- och vänsterhänta. Beställ din penna idag på examreader.se.